Hej allihopa, I am Tobacco. Jag skulle ha kommit tillbaka förra fredagen, men ni förstår att det är så mycket att göra när man flyttar till ett annat land att det är en hjärtinfarkt om dagen. Men nu är jag här och idag har jag faktiskt tänkt prata lite grann om hur man får ett litet utrymme, en liten lägenhet, litet hus att kännas större och få det här flowet och kännas lite mer sammanhängande och liksom, ja, hur gör man? Och först måste man ju då fundera på om man vill ha det på det sättet, och det vill de allra flesta, men inte alla. Och vill ni inte det så kan ni sluta titta här. Vill ni ha ett mer sammanhållet och ett bra flow, en känsla i lägenheten där ni bor, så fortsätt titta. Det första jag tänker prata om när det gäller att få det här flowet, den här sammanhållna känslan, det är att ha någon typ av sammanhållen färgskala. Och bor du i ett litet hus, de allra flesta av oss bor väldigt litet. Bor man i ett litet hus så då vill jag rekommendera ljusa färger på väggarna. Och jag vet att mörka färger är väldigt populärt nu. Man vill gärna måla sitt sovrum i mörkblått och det går jättebra. Men man ska ha i åtanke att det känns väldigt, väldigt mycket mindre om man gör det. Så att om du vill ha en lite större känsla så välj ljusare färger. Sen är det ju så att man kan lura ögat. Har man ett väldigt långsmalt rum till exempel, om man vill få det att kännas lite mer fyrkantigt, så kan man faktiskt måla kortsidorna i en liten mörkare ton. Och nu pratar inte jag om att man målar väggarna vita och så målar man liksom kortsidorna svarta, utan man kanske har en vit med en grön ton på väggarna och sen har man 2-3 nyanser grönare ton på kortsidorna. Då får man rummet att kännas lite mer fyrkantigt. Men jag skulle säga generellt, så om man vill ha ett ljust och en öppen och lite större känsla, då ska man ha ljusa färger på väggarna. Vita pasteller som jag brukar kalla det brukar funka ganska bra. Ljust grå, ljust grårosa, ljust beige. Och den här färgskalan, om vi säger att man har ett vardagsrum till exempel, och sen har man ett sovrum som man faktiskt ser när man sitter i vardagsrummet. Ja, men man har ju ofta dörren öppen då, och för att få den här mer sammanhållna känslan och få en större rymdkänsla så föreslår jag att man inte bryter av med för mycket färg, utan att man fortsätter med de här ljusa vita pastellerna in och kör med det i alla rum. Om vi säger att man bor i en tvåa, då behöver man inte måla vardagsrummet i en färg och så sen kör man. Nej, nu har jag Sven. Oj. Nej, du vet du vad? Ja, han vill så gärna vara med. Oj. Så. Var var jag? Jo. Försök hålla en enhetlig färgskala genom alla rum. Om man bor i ett väldigt, väldigt stort hus och man har väldigt, väldigt stora rum. Om ni tittar på hotell till exempel. Det man gör är att man delar upp rummet. Man skapar små rum i rummet genom att bryta av med olika färger på väggarna. Man lägger mattor runt soffgrupper till exempel för att skapa ett rum. Man sätter upp avdelare och man sätter upp blommor mitt i rummet och så här, bara för att avdela det och göra att det känns trivsammare och mindre. Men ni ska tänka helt tvärtom om ni vill öppna upp ett rum. Försök sätta möblerna längs väggarna, ljusa färger och en enhetlig färgskala genom hela er lägenhet eller hus. Det är det första. Enhetlig färgskala. Nummer 2 har jag nafsat lite grann på, och det är det här med att inte dela upp
rummet. Om du har ett vardagsrum där du känner att du behöver ha ett skrivbord, du behöver rymma en soffa, till exempel en matsalsmöbel. Sätt inte en jättemörk matta under soffgruppen och så vänder du soffgruppen så att ryggen är mot skrivbordet till exempel. För då har du delat upp det här rummet i 2 delar. Häng inte upp en jättekristallkrona ovanför matsalsmöbeln så att du täcker siktlinjen så att du inte ser ordentligt hela vägen. Utan försök att binda ihop rummet så att det är ett rum fast det är väldigt många funktioner i det. Har du ett jättestort rum och du vill dela upp det, ja men då går det ju bra. Det kanske känns mindre öde då. Men till exempel, har man ett väldigt litet rum, sätt hörnsoffan i hörnet. Låt den inte sticka ut så att du har liksom en rygg mitt i rummet till exempel. Det kommer att kännas ihoptryckt. Så det är mitt tips nummer 2. Dela inte upp rummet. Tips nummer 3, det är att våra ögon tycker om kontrast och vi tycker också om att fästa blicken på någonting när vi kommer in i ett rum, och det kallas för en focal point. Och för att få ett rum att kännas harmoniskt och intressant så behöver vi focal points. Och vanligtvis naturliga focal points i ett rum är till exempel fönster. Det är tv-apparater eftersom de är väldigt stora och svarta. Blicken dras dit. Det är öppna spisar till exempel. Kan vara en focal point. Eller en stor målning. Focal point som man tittar på när man kommer in i rummet. Och de här focal points måste vara balanserade för att ett rum ska kännas trevligt. Pure facts, så är det bara. Jag sitter inte och hittar på, så är det. Så tänk när ni kommer in i ditt rum, eller ert rum som ni har tänkt inreda. Tänk på vart ni har tvn till exempel. Om ni har den på vänstra väggen, då tänker ni att ni drar en linje upp i taket och så runt på andra sidan. Och där på andra sidan, där är ju förmodligen soffan. Och ovanför soffan så är det bra om det hänger någonting. Så att det blir den andra focal pointen. Så du har en focal point till vänster, en focal point till höger. Och i många svenska vardagsrum till exempel så har man ju ofta en fönster rakt fram. Då har du fönstret där. Då rakt bak så är det bra om man har någonting. Ett stort skåp, en moraklocka, man kan ha en målning där också. Tänk att de här focal pointsen ska väga ut varandra. Det får inte bli för många. Och det får inte vara för få. Så det är mitt 3:e tips. Balansera era focal points. Och sen nummer 4 och 5 här. De kommer att gå lite grann i varandra. Och nummer 4 är egentligen när det kommer till målningar, dekor, pynt. Följ formen. Och nu ska jag generalisera. Och ni får hata mig här nere hur mycket ni vill. Varsågod och kräks. Men jag tänker generalisera och säga att jag kommer in i väldigt många hem där mannen då har köpt soffa och tv. Och generellt så är soffan och tvn på tok för stora. Tar upp hela rummet, tar upp allt syre. Och det, ja, jag vet inte. Män är ju generellt större än kvinnor, så det kan ju vara att de vill ha någonting skönt att sitta i. Men det finns faktiskt mindre soffor som är sköna att sitta i. Och det är faktiskt inte bra för ögonen att ha för stor tv heller. Men jag har kommit in i rum där tvn tar upp halva ena väggen. Och det känns som hela rummet håller på att tippa över. Det blir inget trevligt. Det är bara så. Sitta inte och hitta på. Utan, och då i samma veva som det här händer, när mannen går och köper den här stora soffan och den alldeles för stora tvn. Kvinnor gör motsatt misstag.
man köper för små grejer. Ofta, inte alla. Inte alla kvinnor, inte alla män gör så här. Men nu generaliserar jag och raljerar. Men många kvinnor köper för små grejer. Så det som händer, det är att man har den här enormt stora soffan, enormt stora tvn. Och så går kvinnan ut och säger, vi måste ha något på väggen där. Och då köper hon något som är på tok för litet. Känner ni igen er? När det gäller dekor, om vi börjar på kvinnosidan här nu. När det gäller dekor, om du har en vägg som är rektangulär, vi säger en vägg ovanför din soffa. Om den är rektangulär, då bör ju pyntet som du sätter upp, tavlan, vad heter de här ryamattorna man hänger upp, nej men det heter makramé heter det va, spegeln eller vad det nu är, torkade blommor, vad du nu hänger upp där, fotovägg, vad du än hänger upp där, det måste följa formen av den här ytan där du hänger upp det på. Och det gäller ju all dekor, det gäller speglar, det gäller tavlor, det gäller allt du hänger på väggen eller ställer mot väggen. Och det gäller faktiskt även möbler. Men för dekor, följ formen. För möbler, också samma sak. Följ formen. Men för möbler kommer här mitt 5:e tips. Och det är anpassa storleken. Killar, anpassa storleken till rummet. För som jag sa, har man en för stor soffa i ett rum, då känns rummet genast alldeles för litet. Och anpassa storleken på möblerna. Har ni ett litet rum, ja men handla på Ikea, handla på Jysk, handla på de här affärerna som har lite mindre möbler. Och det är ganska bra, för de billiga affärerna har ofta lite mindre möbler, det är därför de är billiga. Så funkar det riktigt bra. Har ni ett jättestort rum, då måste man fylla det med stora möbler, för annars kommer det att kännas öde. Så här gäller det att anpassa formen efter rummet. Så att det inte känns för stort och för bulkigt. Och sen, det sista, det är ju håll stilen. Stilen vi pratar om. Håll färgskalan, håll stilen, håll det genom hela huset. Om ni bor litet. För när man bor litet så ser man alla rum samtidigt. Och har du sovrummet i mörkblått och köket i rött och vardagsrummet i vitt, då kommer det att kännas väldigt instängt om du ser alla de här rummen samtidigt. Följ färgskalan. Man behöver inte ha samma färg på väggarna, men man kan ha olika toner. Man kan följa sin scarf eller vad man har och vita ner tonerna ordentligt så att man följer färgskalan, och håll väggarna ljusa om ni bor litet. Blev ni något klokare på det här idag? Kanske? Kommentera här nere. Nästa fredag blir det ingenting. Men fredagen därpå, hörni, då är jag i Toronto. Vi ska kolla in det nya huset. Och vi ska även börja renovera det nya huset. Och nu är det så här att vi ska bygga om hela huset. Vi ska blåsa ut det fullständigt. Men det tar ett tag att få tillstånd och att handla upp byggare och såna här saker. Så att själva bygget kommer inte att komma igång för någon gång i mars. Men vi ska ju bo där till dess. Och vi klarar ju inte av att bo fult. Så att vi kommer att fulrenovera huset. Och det får ni hänga med på. Och det kommer att bli billiga renoveringar, enkla justeringar och sånt som vem som helst kan göra. Det blir väldigt mycket vit målarfärg, det kan jag lova er.
Och vi kommer att göra en hel del quick and dirty som ni också får hänga med på. Så vi ses då. Hej då!